jag spela och lära ut en låt som jag lärde mig för. Ja, det måste vara ganska länge sedan. Annas visa, komponerad av Göras Leif från Orsa, en av medlemmarna i Orsa Spelmän. Och jag vet att jag spelar den här för ett tillfälle då, det måste vara mer än 10 år sedan. Och jag vet att den är med på Säters spelmanslags första skiva. Och den måste ha blivit inspelad i andra halvan av 90-talet, alltså typ 97 eller något sånt. Det borde jag minnas, för jag var ju med. Men jag har lite svårt att minnas årtal bakåt i tiden. Men den går ungefär så här. Den går i D-dur och den går ungefär så här. Intro då, vi ska ha så här. Nej, jo. Thank you.
Så. Och ska vi då titta vad det är som händer. Det är inte särskilt mycket egentligen. Det är ett D. Den går alltså D-dur och jag kör med D-bas. Vanlig gitarrstämning, men D-bas. Vanligt D-dur-ackord. A med cis. D. G. Ner till E-moll. Asus. A9. Och så D. A med cis. D. Och där går jag upp i femte läget. Och G med D-basen. Och så A. Och D. Där har vi första reprisen. D. G9. G major. Asus. A9. Desus. Så tar jag ett D-ackord på det här viset. Alltså en slags D9, det är ett E med där. D, A, D, E, Fis, A, D, E, Fis. Jag spelar den en gång till.
ganska fin låt. Om jag får säga det själv. Men det får jag väl inte. Men i alla fall. Lycka till med din version av den här låten. Vi ses när vi råkas.